Så nu ser jag inte chatten som vanligt och så nu är det bara att hojta till om någon vill fråga något eller det är något som inte funkar. Okej, okay, så vi är framme vid den näst sista föreläsningen, den här. Och den handlar ju då om vyn. Så vi ska titta lite på framförallt ja, på lite olika aspekter av vyn. Mycket icke-funktionella krav. Och också en liten titt på klientlagret som väl egentligen inte riktigt ingår i kursen. Men vi behöver ju ett klientlager för att komma åt vyn och serversidan. Så därför ändå några ord om det. Då ska vi se, där har vi den. Så ett par korta ord om lagren och några korta ord om klientlagret och access av vyn. Eller av serversidan då. Och sen ska vi titta på icke-funktionella krav på presentationslagret, alltså vyn. Så presentation är ett annat namn för view helt enkelt. I olika sammanhang så har lagren olika namn som de flesta säkert har upptäckt vid det här laget. Och hur vi kan, några hintar om hur vi kan möta de kraven då, de icke-funktionella kraven på presentationslagret. Så här har vi lager. I typiska lager i en webbapplikation på serversidan alltså. Så vi har då klienten, alltså browsern har vi ju bortom det här. Som gör ett HTTP-anrop till servern då. Så de här namnen på lagren här kommer från Domain Driven Design. Som är en design praxis, en designmetod. Som inte är särskilt olik egentligen vad vi gjorde i objektorienterad design i årskurs 1. Men det är en speciell designmetodologi. Den stora, det som är Domain Driven Design, det som framförallt är specifikt med den är att domänmodellen, alltså analysen, den som bilden av verkligheten också blir designmodellen. Så det finns en väldigt hård koppling mellan vår analys av verkligheten och modellen i vårt program och därav namnet Domain Driven Design då. Eller DDD. Och nu har jag använt om namnen här och det är därför att exempel applikationen är skriven i Spring. Och Spring-världen så använder man mycket domain-driven design och terminologin därifrån. Men annars är ju det här helt enkelt vy-kontroller, modell och integration. Så tämligen motsvarande det. Och kan ju vara värt att poängtera att här, den här pilen, nej inte den. Den här pilen går från application till repository, alltså från kontroller till integrationslagret, inte från modell till integrationslagret som man ibland kan rita. Båda sakerna funkar väl, men det här är den vanligaste lösningen och tanken är ju då att kontrollen här först anropar databasen, så från integrationslagret har vi en koppling till databasen. Där är databasen. Först anropar den och den hämtar modellen ifrån databasen, bygger upp modellen och sen ja, så finns ju modellen här borta sen. Och då kan kontrollen anropa den, alltså den här pilen och arbeta med modellen. Och sen när arbetet är klart så kan kontrollen skicka ner den uppdaterade modellen till databasen via integrationslagret. Så, yes, det var ju typiska lager då. Och det var ju ganska springinriktat den där bilden. Några korta ord om klientlagret. Som sagt, tillhör egentligen inte kursen, bara några korta kommentarer. Så det hetaste alternativet är ju förstås att köra klientlagret i en browser. Det är ju det. Ja, vi har redan en helt färdigskriven klient, mycket noggrant testad och alla har tillgång till den. Så självklart vill vi använda den.
Så vi ska ha en väldigt bra anledning för att inte köra en browser som klient, för att inte kunna hantera en browser som klient om vi inte gör det. Speciellt om vår applikation då är byggd för vem som helst, så att säga, som bara råkar surfa förbi. Viktigt här är att vi måste bestämma vilka browsers som vi ska supporta. Alltså vilka browsers ska det funka, vilka märken och vilka versioner ska man kunna använda vår applikation med. Det är ett icke-funktionellt krav som måste bestämmas på en gång innan projektet börjar och testas under hela utvecklingen. Det är fruktansvärt plåga att använda sin favoritbrowser under hela utvecklingen och sen tämligen sent testa om det funkar i andra browsrar också. Det gör det förstås inte då blir det ett härkat anpassare. Och det här finns ju också som en punkt, om jag minns rätt nu. Vad jag minns så finns det här som en punkt i listan med betygsgrundande uppgifter. Om det inte gör det så är det inte så. Men det står ju i projektspecifikationen ganska fri, alltså snäll beskrivning. Jag tror det står senaste versionen eller någon av de senaste versionerna eller något sånt, och så är det uppräknat några vanligt förekommande browsrar. Är det någon som kan kommentera? Är det någon som vet direkt utan till? Nu har jag inte satt en sträck. Ja, jag tror att det var B. Typ 4 browsers. Jag tror det var... Vänta, nu är det något fel på min... Nu hör inte jag er. Nu ska vi se här. Jag gör så. Och så. Händer någonting nu. Nu har någonting gått snett med min... Prova att säga någonting, någon. Ja, hallå. Ja, jag hör mycket långt bort i bakgrunden. Ja, jag har något fel på min dator här, men om ni gör mig så är det bra. Kan någon kommentera nu så lyssnar jag noga. Gick det som ett krav? Ja, jag har för mig att jag sett något sånt i kravspecen. Det var väl någon Microsoft Edge, Firefox och Chrome man skulle kolla, va? Kanske någon mer. Just det. Jag tror det stod det. Ja, det är mitt minne också. Det är naturligtvis det som står i listan som gäller. Ja, men då är det ju det som då är det ett krav som sagt. Och då måste ju då måste det förstås uppfyllas, och då är det ju viktigt att decided early, ja, vilket är ju redan beslutat eftersom kravet finns där i projektbeskrivningen. Och så är det viktigt att ta itu med det från början och testa det under hela utvecklingen att det verkligen funkar. Det här är däremot inte ett krav, då, men mer generellt så är det klart att vi måste också fundera på vilka devices vi ska kunna köra på och vilka skärmupplösningar och skärmstorlekar vi ska kunna hantera. Men det är ju inte ett krav i det här projektet. Då. Också måste vi bestämma vilka protokoll vi ska använda, om vi ska köra bara HTTP eller om vi ska ha någon form, jag ska gå igenom lite olika protokoll här, så får vi se. Så som exempel här så tror jag när jag skrev det här var väl något år sedan, så var första sidan på DN genererade 100 request, och att klicka på en nyhet genererade 50 request, alltså HTTP request, för den hämtar ju bilder och CSS och JavaScript och allt möjligt. Och det här är något som man gärna glömmer, tycker jag, man håller på att diskutera prestanda hit och dit. Och då glömmer man gärna att ett klick är ju en ohygglig massa request. Det är klart det är viktigt att vi har bra prestanda för varje request, men vi kan ju vinna ohyggligt mycket på att hålla ner antalet request också. Så vi ska inte glömma bort det här. Om vi kör då HTML över HTTP bara och med server-side rendering, alltså att HTML-koden genereras på serversidan och skickas till klienten. Ja, då blir det ju de här 100 requesten respektive 50 requesten varje gång vyn ska visas. Alternativ då är ju att köra en Ajax och något JavaScript-ramverk lämpligtvis på klienten. Och då får vi ju ner antalet request eftersom vi huvudsakligen hämtar data varje gång. Eller skickar bara datat fram och tillbaks, inte hela, laddar om hela webbsidan varje gång. Det blir ju tungt första laddningen om vi har en... mycket JavaScript på klienten, för då ska den ju ladda ut hela JavaScript-ramverket och
ja, alla JavaScript-filer. Men sen därefter så är det bara data som går fram och tillbaka. Och då blir det snabbare, väsentligt färre request. Det finns något som heter Server Sent Events som innebär att man kan hålla kopplet uppe och servern kan göra push-uppdateringar till klienten, alltså till browsern. Så servern kan skicka data till browsern utan att browsern gör något request till servern. Så det är ju, om vi intresse, om vi vill ha push-uppdateringar så är det en bra grej. Det har vi först. Det finns inget krav på det i den här uppgiften, men det är något som bör övervägas som är bra att känna till. Sen finns det också WebSocket som är en full duplex. Så WebSocket, alltså, man kan ju se som idé så är det TCP. Det är inte så att det är ett TCP-koppel, alltså att det funkar så, men idén liksom. En rå kommunikation där vi kan skicka data fram och tillbaka med full duplex. Så man kan ju likna idén vid TCP, tycker jag. Ett fast koppel och vi kan streama data fram och tillbaka hur som helst. Så både servern och klienten kan skicka data till varandra när som helst. Så med WebSocket och något JavaScript-ramverk på klienten så blir ju egentligen varje browser som en nod i något sorts peer-to-peer-system om vi vill det. Okej, så det var lite exempel på protokoll för kommunikation mellan klient och server. Vi är ju kvar, vi håller ju egentligen på och tittar på olika typer av klienter och har tittat på browsern nu då. En annan typ av klient är ju förstås en mobilapp. Och då bör vi fråga oss om vi behöver en mobilapp eller om vi tänker oss att det är även den som anropar vår sajt från en telefon eller platta eller någonting får nöja sig med browsern där. Nu är ju det här bestämt i förväg i den här uppgiften. Eller jag påstår vid att det är en överkursuppgift att göra en mobilapp, en prototyp av en mobilapp. Om vi har en mobilapp så måste vi bestämma vilka operativsystem och versioner av dem som vi ska kunna hantera på klienten alltså. Och även det är ett icke-funktionellt krav som måste beslutas tidigt och hanteras genom hela utvecklingen. Även här är det olyckligt att är det olyckligt om vi försöker ändra det sent. Om vi bara kör med en klient och sen försöker lägga på andra sent, då kan vi slå sig i backen på att de inte funkar. Och en mobilapp använder väl gärna ett REST-API för kommunikation med servern. Alltså servern exponerar ett REST-API till mobilappen. Servern kan ju gärna exponera ett REST-API även till en browser om vi kör något JavaScript-ramverk på browsern. Okej, så det var några ord om klienter då. Mobil, browser eller mobilapp är ju de allra förhärskande. Det finns ju lite andra klienter, men som är alla rätt udda fåglar som jag inte tänkte ta upp här, utan det är de som är de vanliga. Okej, men nu ska jag säga några ord om cachning, tänkte jag. Det är väldigt olyckligt att jag hör er så illa dåligt. Tänk om jag kunde få igång. Jag fattar inte vad jag gjort. Vi kör på. Jag försöker fixa ljudet på rasten sen istället. Så hojta högt om det är någon fråga, då hör jag. Jag ska försöka kanske lägga upp chattfönstret över presentationen om det vill funka. Så. Nej. Så nu har jag chattfönstret synligt, så nu går det. Fast det gör det kommer. Jo, ja, jag försöker ha chattfönstret uppe, så fort jag fokuserar ett annat fönster så försvinner ju det ner i bakgrunden. Men jag ska försöka ha lite koll på det också. Okej, men nu skulle vi prata om cachning, och då tänkte jag istället för att visa presentationen rita upp kommunikationen mellan klient och server och cacha längs vägen. Så cachning, kom ihåg att det krävdes 100 request för att se första sidan på dn.se och 50 request för att ladda om.
Men så om vi kan få bort några av dem genom att cacha till exempel bilder och CSS och JavaScript-filer som inte ändras så ofta, kanske HTML-filer också, så är det väldigt bra. Då kan vi snabba upp prestandan ordentligt. Så igen, glöm inte den här stora mängden requests som utförs för användaren klickar en gång, men det utförs gärna en ohygglig massa HTTP-requests i följd av det. Okej, men vi börjar här ute hos användaren på användarens dator då. Så här är användarens bildskärm. Och här är tangentbordet där användaren sitter och knappar. Då. Och den första, ja, så klickar användaren på någonting här då. Här musen hos användaren, cursor. Okej, så det första som kan hända är att vi får en träff i browser-cachen. Browsern har ju sin egen cache. Browser-cache. Och det är ju suveränt om vi får en träff i browser-cachen. Då har vi inte gjort någon nätverksanrop alls. Så det är bara ett interprocessan, eller det är inte ens ett anrop av en annan process, det är bara ett direkt svar från samma process på datorn. Browsern läser i sin cache, den har behövt gå ner på disk antagligen, inget mer än så det är ju jättesnabbt jämfört med nätverksanrop. Missar vi browsercachen så går vi vidare ut på internet, så det här stora molnet här i internet då. Och där kan vi träffa i ISPs, alltså det företag som sköter vår internetuppkoppling har en cache där. Och sådana cacher kallas ju, kallas de nu igen? Proxy cache, just det. Just det. Där har vi en proxy cache då som sköts av ISPn. Proxy cache. Så en proxy cache hanterar ju ett visst antal, ett begränsat antal klienter, de som är uppkopplade till den här internetleverantören, och alla servrar, för internetleverantören har ju ingen koll på förstås vilka servrar som dess kunder vill kontakta, utan den här står ju nära kunden då, nära användaren menar jag. Och det är ju, varför har internetleverantören en sån? Jo, det är för att de vill minska trafiken i sitt nätverk och därigenom kunna ha enklare och billigare nätverk. Okej, bommar vi där så får vi väg över hela internet, eller nej, inte hela kanske, utan en stor del av internet kanske i alla fall. Och någonstans i någon intressant knutpunkt på nätet så träffar vi kanske en gateway cache. Okej. Jag tror gateway cache, det är osäkert. Jo, precis. Som hanteras av ett content delivery network som är ett CDN, som är ett företag som säljer platser, platser i sina cacher till företag som har en server. Så företag som levererar mycket data köper plats i en gateway cache hos ett content delivery network. Och varför gör de det då? Jo, det är för att de vill ge en bättre upplevelse till sina kunder förstås, snabbare laddtid och också minska lasten in på sin server, så kan man ha en enklare server. Gateway cache kunde ha stått där. Så en browser cache har ju våra användare garanterat, och en proxy cache kan vi nog lita på att, eller ja, det är inte nätleverantörens problem, antingen har den det eller inte. En gateway cache finns det om vi har köpt plats igen av något CDN. Okej, har vi inte det eller om det blir boom där, så är vi ute tillbaks inne på vår server. Och är det vi inne hos oss på serversidan, så att säga. Och där kan vi också placera en cache framför vår applikationsserver. Det är ju den som är gateway cache. Förlåt. Mm.
Nej, okej. Okay. Nej, det är rätt som det är skrivet. Så vi kan ha en egen cache. Vad ska vi kalla den då? Vår cache kan vi kalla den. Kan vi ha satt upp om vi vill framför vår server? Jag tror det här kan vi nästan sätta lite inom parentes kanske, för det är kanske inte så vanligt att göra det, utan då köper vi snarare plats i en gateway kanske om vi är intresserade av det istället. Hur som helst, bommar vi där så är vi inne i vår applikationsserver då. Även i vår applikationsserver så kan vi ju konfigurera cachning. Till exempel om vi kör i Apache i alla fall, ja, beroende på vilken applikationsserver vi har, så kan ju den ha sin egen inbyggda cache. Alltså om den får flera request för samma flera anrop av samma HTTP-request, så kan den leverera det svar som den har fått fram vid förra exekveringen. Dessutom boomar vi igen här. Eller egentligen blir det ju så här då. Bommar vi hela vägen och nu är vi ner och exekverar Java eller JavaScript eller PHP eller vad det är, koden i vår applikationsserver. Och den kommer ju i sinom tid att vilja anropa en databas. Och då går den ju igenom vårt integrationslager. Och om vi kör någon OR-mappningsramverk där, så kan vi vara ganska säkra på att det har en inbyggd cache. Här får jag dess cache se. Så där kan vi ju träffa igen i dens cache då, för att slippa databasen. Bommar vi igen där så är vi nere i databasen och hämtar data. Men så högst sannolikt så har även databasen en cache som går att konfigurera, som vi bommar i först. Och missar vi där så är vi hela vägen ner i databasen och måste göra SQL-query ner i databasen. Så det finns väldigt många möjligheter längs vägen. Det här ingår inte heller i kursen, men jag vill ändå visa det. Och det finns ju en punkt valfria högre betygsuppgifter där en grupp kan definiera sin egen uppgift om intresse finns. Och det vore ju väldigt kul om någon grupp var intresserad av det här. Så här kan vi se att det finns mycket prestanda att spara på att lämpligt konfigurera cache längs vägen. Och inte minst ska vi komma ihåg att det finns en cache i OR-mappningsramverket och i databasen. Där är ju också mycket prestanda finns att hämta. Så jag tycker kanske att som programmerare så glömmer man lätt alla de här sakerna och tenderar att fokusera väldigt mycket på bara just det här området som är koden som vi skriver och som exekveras på vår applikationsserver. Men det finns ju som sagt väldigt mycket längs vägen. Och kom ihåg också det där med att hur många requests som överhuvudtaget genereras, som vi såg på förra sliden, det är ju den här pilen. Beroende på vilket protokoll vi använder och hur vi har skrivit vår server, så kan det genereras olika antal många requests från början, och olika många av dem kan nå fram till vår server och till databasen. Okej, så det var några ord om cachning då. Yes, så då går vi vidare och ska titta på krav på presentationslagret då. Några icke-funktionella krav och vad de innebär och hur de kan hanteras. Så det första som vi ska kolla på är navigation då, om det är på engelska. Och det betyder det här, användaren ser nu någon viss vy, alltså en HTML-sida, om den är genererad på servern eller ett JavaScript-ramverk, men användaren ser en vy i alla fall på sin browser eller på sin app på mobilen. Användaren ser vyn, någon godtycklig vy, och användaren klickar på någonting där i den vyn, och då är frågan, vilken är nästa vy? Så det är frågan, och det är navigation. Och det här är ju någonting som är lätt att glömma, att problemet finns, eller att det är ett speciellt icke-funktionellt krav, utan vi bara hackar på, ja, vi har en if-sats någonstans eller hur vi nu gör, så användaren klickar på någonting och vi gör ett anrop ner i modellen eller databasen på servern och får något svar tillbaka, och så finns det någon if-sats eller någonting,
Och beroende på vad som har hänt så skickar vi ut olika, talar vi om att olika vyer ska visas nästa gång. Och då har vi skrivit en navigationsregel. Men om vi inte inser att det här är ett icke-funktionellt krav utan bara går på det viset, då kommer vi att ha vår navigation, alltså i vilken ordning vyerna visas och vilka vyer som finns. Då kommer det utspritt över hela presentationslagret lite här och lite där på helt olika ställen i koden. Och det betyder att det kan bli ganska mäckigt att förstå vad som händer och att ändra på det. Så vad vi vill är att kunna specificera en uppsättning navigationsregler i någon konfigurationsfil som avgör just det där, vilken vy som är nästa vy. Ja, förstås vill vi att de ska vara lätta att förstå och lätta att modifiera. Hur ser det ut då? Ja, i det ramverk som exempel applikationen använder, som är Spring Web MVC på servern och Thymeleaf för att generera vyer, HTML-kod, så finns det inget sätt att göra det. Och det finns egentligen inget sätt i Express heller. Fast man kanske snarare ska säga att om vi skriver en REST-applikation så är det ju klientens fråga. Då är det ju React eller vad vi nu har för ramverk på klientsidan som den här frågan uppstår. Inte på servern. Yes. Men det är i alla fall... Det är i alla fall ett icke-funktionellt krav som vi ska kunna hantera då. Jag kanske kan då skriva... Nej, jag struntar. Så det var, där har vi ett icke-funktionellt krav som ska funderas på. Det finns inget, det är inte någon punkt i listan med betygsgrundande uppgifter här. Däremot så kommer det ju, om det finns mer än en vy så kommer ju frågan att dyka upp. Då kommer man behöva implementera det. Så även om det inte är något som jag kommer att kolla speciellt på för att avgöra gruppens resultat, så är det ändå bra att vara medveten om att frågan finns. Okej, nästa icke-funktionella krav vi ska titta på är validering. Och validering betyder att kolla in data från användaren på serversidan, alltså, eller på klientsidan också för den delen. Viktigt här är ju att i presentationslagret, alltså det första lager som vi kommer till när vi kommer in på servern, oavsett om vi har ett REST-API eller om vi genererar HTML på servern eller hur vi gör, så det lager som tar emot requestet ifrån på servern är det som måste utföra valideringen. Och det vet ju inte, det är inte dess uppgift att tolka datat, utan den tar ju bara emot datat och skickar det vidare till kontroller och modell och integrationslager. Så den kan ju inte utföra logik, till exempel att kolla att ett användar-ID och ett lösenord matchar och att användaren får logga in. Det är inte validering, utan valideringen är den här typen av saker. Att ett fält bara innehåller siffror till exempel, eller att ett datum är rätt formaterat, eller att ett fält är en e-postadress eller någonting sånt. Den typen av validering. Så det är ganska basic återkommande valideringar. Vi kanske vill kolla att det är ett godkänt nummer eller att det är en sträng av en viss längd eller med en längd i ett visst intervall eller inte en tom sträng, eller att ett fält har ett värde överhuvudtaget eller någonting sånt. Ja, som sagt. Så vad vi vill då är att om valideringen fallerar så vill vi skicka ett meddelande om det till användaren. Om vi har serversides generering av HTML så ska vi skicka ut samma vy igen tillsammans med något felmeddelande. Om vi har klientsides rendering, alltså ett REST-API och något JavaScript-ramverk, då skickar vi bara ett felmeddelande. Men då ska ju JavaScript-ramverket istället visa felmeddelandet i vyn. Alltså vad användaren måste rätta till för att det här ska gå att göra som användaren försöker göra. Igen, om vi, det här är också något som man skulle kunna
råkar inte förstå att det är ett icke-funktionellt krav och att det är en viss specifik hantering. Om vi inte förstår det, då resulterar det i att vi har en massa if-satser överallt som kollar valideringarna och som själv, och så är det någon sorts manuell kod som håller på och gör vilken vy som ska visas och vilka fel som finns. Och det, sån kod tenderar att bli, även om den inte är logiskt krånglig, tenderar den att bli väldigt mäckig. Det blir mycket if-satser och sträng hantering. Och dessutom kommer ju samma kod att finnas på många ställen. Både koden för att avgöra om samma vy ska visas igen och skicka ut felmeddelanden. Men också är det ju många tester, till exempel om ett fält är tomt eller inte, som återkommer för många användare inmatningar. Och det blir också gärna duplicerad kod om vi bara hackar på, så att säga. Så vad vi vill göra är att kunna specificera valideringar som en uppsättning valideringsregler. Och återanvända valideringar. Alltså tala om det här, på en enkelt sätt tala om att det här fältet får inte, det här datat får inte vara tomt. Och om det är tomt så ska vi skicka ut det här felmeddelandet till användaren. Och det är allt vi ska behöva ange, för det är det enda som är applikationsspecifikt. Sen ska vi ha något ramverk som hanterar att visa vårt felmeddelande om det behövs. Ja, förstås då, även de var lätta att förstå och modifiera. Ja, som sagt, det var det jag sa nu. Klientsides validering kontra serversides validering då. Det är en jättebra idé att validera på klientsidan med JavaScript förmodligen då. Eftersom då behöver ju inget data skickas till servern. Alltså om användarna skriver in fel data och klienten upptäcker det, ja, då blir det inget request alls. Och då har vi sparat på request och det går mycket fortare. Så det är ju jättebra. Dock krävs det alltid ändå serversides validering. På grund av vår gyllene regel, lita aldrig på klienten. Vi kan ju aldrig lita på någonting som kommer från klienten. Vi vet ju inte att det är vår klient som finns där i andra änden. Det kan ju vara någon illvillig användare som håller på att göra en attack och skickar något data till oss. Så vi kan lita aldrig på något från klienten. Så därför krävs ju ändå serversides validering. I kursen här så är det bara krav på serversides validering. Eller vad det är, kanske jag gjorde om till en överkursuppgift i år. Ja, det syns ju. Så, och validering i Spring finns i de här inspelade videorna från, ja, som finns på kurswebben då. Men jag tänkte att jag skulle visa lite snabbt hur det ser ut i JavaScript-applikationen. Är det okej om jag ställer en fråga? Så har jag JavaScript-applikationen har vi här. Och här har vi den fil som tar emot. Kom ihåg att JavaScript-applikationen var ett REST API som är en enkel chatt. Användare kan skicka meddelanden och läsa. Man kan skicka meddelanden till servern, servern sparar dem och så kan man läsa meddelanden. Och så vet man vem som hade skrivit det meddelandet. Så det är ett enkelt REST API för en chattklient då, kan man säga. Och här, det här är den fil som tar emot request angående meddelanden då. Och så finns det en annan som tar emot request angående användare. Och den här förklaras ju också i en video från föreläsning 5. Men jag tänkte jag skulle visa hur just valideringen går till här. För här har vi ju då, och även i Spring-applikationen för övrigt, har vi ett ramverk som sköter det. Så här har vi NPM-paketet Express Validator, den produkten då, som vi har importerat här. Och då fick vi de här JavaScript-objekten check och validation result. Så check är det vi använder för att utföra kontrollen och validation result är det som vi använder för att se resultatet av kontrollen. Och om vi tittar till exempel på den här anropet här som tar emot en post och den används för att lägga till ett nytt meddelande. Och då börjar vi med att köra den här kodblaffan här som utför just valideringen.
Och då check då, kolla det som vi skickar in. Och det här är namnet på ett data i bodyn till HTTP-requestet. Så HTTP-requestet ska vara ett JSON-objekt som har en property som heter MSG och dess värde ska vara meddelandet. Och då kollar vi, de här två blir ihop då, så vi kollar att den inte är tom. Betyder det? Om den är tom så blir det ett fel. De andra här betyder att vi tar bort kontrollsekvenser, alltså tecken med låga ASCII-koder som är sådana som inte är bokstäver eller siffror eller något som går att skriva. De vill vi inte ha med. Och det här betyder att vi tar bort fnuttar och större än mindre än, alltså tagg delimiters. Så för att det ska gå att skriva sådana och för att minska risken för en attack. Så, men den här kontrollen då är ju en typisk sån validering som vi pratar om, att fältet inte är tomt. Så enkelt är det att utföra den, bara lägger på det där. Och resultatet kollar vi på här genom att anropa validation result. Och så får vi tillbaks variabeln errors. Och om den är tom, ja då fanns det inget. Då gick valideringen igenom. Ja, så kolla den och kolla resultatet. Så det är mycket enklare än om vi ska hålla på med sträng hantering och if-satser och så vidare själva. Får man ställa en liten fråga? Yes, det var validering. Så nu har vi tittat på... någon skriver något här. Han kan ta oss. Hörs jag bra nu? Skriv i chatten. Du hörs bra. Kan du höra oss? Förlåt, hörs jag? Du hörs jättebra. Jag flikade in här och kollade om jag kunde ställa en fråga. Ska jag fixa mitt ljud som sagt. Okej, vi fortsätter. Så nu har vi tittat på navigering och validering då. Nästa punkt är flödeskontroll. Som betyder att tvinga användaren att se vyerna i en viss ordning. Att tvinga användaren att se vyerna i en viss ordning. Inte navigering handlar om att definiera i vilken ordning vyerna ska visas. Och validering eller flödeskontroll handlar om att tvinga användaren att se frågorna i den ordningen. Till exempel, ja, om vi har någon sekvens, till exempel kunde man ju tänka sig här i projektet här, så kan jag använda den söka ett jobb eller skicka in sitt CV, och då kanske det är olika steg där man först skriver in sina erfarenheter och sen ett steg där man skriver in vilka tider man kan jobba och sen ett steg där man ser allting och sen skickar iväg det. Och då kanske vi vill tvinga användaren att gå i ordning framåt och bakåt där och inte hoppa mellan, genom att skriva in URL:er då i browsern, hoppa mellan första och direkt till sista och så, för att det kanske skulle störa vår applikation. Eller vi kanske har en webbshop eller någonting och vi vill inte låta användaren se kvittot innan den har köpt. Det skulle bli något konstigt tomt kvitto eller något som inte stämmer då. Så vi vill tvinga användaren att se sidan i en viss ordning. Istället för att trycka på framåt eller bakåt eller skriva in URL då. Ja, det var det så. Det har jag också sagt. Viktigt i det sammanhanget när vi pratar om flödeskontroll är den här punkten som man kan glömma. Vad ska vi göra om användaren försöker bryta mot den ordning vi vill se? Om användaren skriver in en URL direkt eller trycker fram eller bak på browsern eller reload eller någonting, vad ska hända då? Kanske vill vi skicka tillbaka användaren till någon sorts första sida, kan ju vara ett lämpligt val så användaren får börja om. Kanske vill vi ändå behålla användarens data så inte användaren behöver skriva in allt igen. Nu ser jag att någon hade en fråga om validering här. Jag tror så här, det är dumt att jag håller på och det är 5 minuter kvar till rasten. Så jag tänker så här att jag kör på fram till rasten och så fixar jag mitt ljud. Och sen tar jag frågorna efter rasten eller på rasten.
istället. Så det var lite om flödeskontroll. Och i Spring så finns det ett speciellt ramverk, det här, som exempel applikationen inte använder, men som är bra att titta på om vi vill hantera flödeskontroll. Det är ju inget av kraven på den listan med betygsgrundande uppgifter, flödeskontroll. Däremot är det också något som kan diskuteras som en egen definierad högre betygsuppgift om någon grupp vill det. Okej, nu har jag sett tre olika icke-funktionella krav. Nästa sak vi kan ska titta på är sammansatta vyer. Så sammansatta vyer är det att en vy har ju ofta olika delar. En header och en footer och en meny kanske som upprepas på varje sida. Och som vi inte vill duplicera koden för på varje sida. Som sagt. Och då vill vi ju återanvända både de fragmenten, headern och footern och menyn och så vidare. Men också själva layouten, div-taggar och CSS-filer eller vad det nu är, vill vi inte behöva, ja, CSS-erna behöver förstås inte upprepa, men även själva strukturen på HTML-koden, divar och vad det nu är, vill vi inte heller upprepa på varje sida. Så vi vill att vår hantering av sammansatta vyer ska hantera även det. Exempelapplikationen i Spring kör Timeleaf för att generera HTML-kod som är ett ramverk då för just det ändamålet. Och där så framgår också hur den, i de videorna så framgår det hur den hanterar sammansatta vyer. Och JavaScript-exemplet här, det är ju ett REST-API, så där uppstår ju inte frågan igen på servern, utan det ligger ju på klienten då, i React eller vad vi kör. Likväl, kom ihåg att även i det fallet så är det ju, jag menar, även om vi kör ett JavaScript-ramverk som klient, så finns ju förstås frågan i alla fall, men då är det ju där vi ska lösa det då. Okej, jag tror vi tar rast nu. Klockan är... Ja, den är ju 4 i princip. Okej, vi tar rast till 15:15 och så ska jag mäcka med mitt ljud.